I mönstret så står det ett mått från ytterkanten och in där ni ska markera eh, var vi ska sy på den. Det är ju centrerat, så man, antingen så mäter man den eller så lägger man det gör man som man vill. Eh, sy fast den med en åttondels-inch längst ner för att den ska sitta där. Eh, och sen så efter det syr vi på bindingen och slutar med det. Och den syr ni på som vanligt med en kvarts-inch då, från avsidan och vänder över den till rätt sidan och syr ner den där.